Ubisoft har gjort någonting väldigt intressant faktiskt. De har satt ihop en liten playlist som de kallar Road to Six Invitational. Och vad som gör den synnerligen intressant är att man då spelar efter ESL-regler. Det vill säga man måste votebanna, man måste spela samma sida flera gånger i rad. Och framförallt så spelas det bara bomb. Det verkar som vi hamnade i en match in progress här. Så vi slår helt enkelt över till banningsfasen som just nu är i progress. Det andra laget bannade Lion och det verkar som vårt lag av någon anledning bannar Ashe. Jag har ingen aning om varför de tycker att de ska banna Ashe, men nåväl, lagen är i alla fall fulla nu så allt är väl på den punkten. Jag är på att banna Echo faktiskt. Know which guys we have a good intro. Let's just pick an attack IQ. Блять, сука. Дебилы. А вот. А я банна фан хеллер Мира вид нармер эфтер танки. И в шей Вилла är en sån där karta där Мира faktiskt kan vara rätt effektiv så. Verkar som att de har bestämt sig rätt fort vem de vill banna på försvararnas sida i alla fall. Kavera! Fattar inte varför de insisterar på att banna henne, men ja. Vi kör på det! Vi börjar som anfallande lag dessutom, så jag tänker välja Thatcher. Och helt enkelt se hur den saken går. Det är min förhoppning att allt ska gå väl. Intressant nog är jag nu Thatcher trots att vi inte har någon som kan stå ut förstärkta väggar. Jäger. Fan, jag hoppades på att vi skulle Where are kunna they? använda Å andra sidan, skadar inte att försöka slå ut lite olika försvar här och var. Okej, så de har både Bandit och Jäger. Ten seconds. Men jag spawnar nog med det här gänget. Insertion in 5 seconds. Framåt marsch! Proceed to bomb location and defuse it. Jag vet att det finns folk som frågar varför jag använder HK33 istället för L85, men de personerna har fel. Därför att HK33 är det enda valet som Thatcher. Jag menar, det är en helt fantastisk bössa. Framförallt i verkliga livet, jag vet, för jag har skjutit med den. Och framför allt så är Thatcher den enda som... Sorry man. This fucking game drop. Vi ska vara lite elaka så här. Vi ska se till att det finns en claymore där. Tango down. Som sagt, HK33. Jag ska lista på att det finns en längre ner i korridoren. Vi har förstört en kamera. De är inte där. De kan hålla en angle här. Det gör de. Jag hör dem. Japp! Op 4, last op standing. I think he's still in the room at B.
Vi får se om de vågar se ut och ta hand om mig eller om... Thank you! Vi täcker dem. Jäger. Ja, fan också. Jag har ingenting att springa upp den där med. Hade jag bara haft det så hade saker varit bättre. 30 seconds. Farmers clears. Clear, pitcher. Sprang för fort. Om jag får vara lite självkritisk där, jag borde avancerat snabbare. Alltså på riktigt, jag borde avancerat snabbare. Och framförallt så borde jag ha haft breaching charges. För hade jag bara haft mina breaching charges hade jag kunnat öppna en annan väg in. Så jag tänker köra Thatcher igen, jag tänker köra mina breaching charges. Och jag tänker lära mig av det misstag jag precis gjorde. Så, då tar vi en titt på vart de gömmer sig den här gången. Alltså, de hade ju inte barrikaderat hela jävla skiten, så hade vi bara haft det så hade vi kunnat öppna upp på en annan plats. Drone has located a bomb. Sen så borde vi ha varit lite mer synkade när det kom till att få ner en plant. Vi borde inte lämnat killen med diffusen. Antingen så borde de ha plantat utan mig och lämnat mig åt lite öde. Vi hade varit helt okej med det. En jammer är nedkämpad. Mute is just behind the door in the corridor to the left. Sätt er spräng. Tänt var det här. Stairs. Mute is in the stairs. Fan, Mute insåg vad det var jag tänkte göra och hindrade mig rätt effektivt från att fortsätta längs det inslagna spåret. Det är ett drönararbete av synd för Maverick där alltså. Verkligen synd. Snacka om att det är jäkligt mycket närstrider här. Oh, det där kan bli intressant. Det här kan bli knepigt för Twitch då. Ella är nedkämpad. Thermite och Twitch är kvar. Herregud vad Twitch mejar på. En minut. Återigen är det faktum att vi inte har diffusen på samma plats som... One diffuser. Det är lite intressant att bara ha en som vaktar diffusen faktiskt. Känns som att det hade varit lämpligare om de hade haft två som gjorde det.
Jag tror jag börjar förstå lite. Watch out. Alltså tiden börjar. Ow. Det här måste ha gjort ont. One HP Tanshanka. No, oh, no way. Sorry. Don't worry about it. Det där var någon som verkligen använde sig av ljudet. Verkligen lyssnade efter fienden. Och gjorde det på ett bra sätt också. Jag börjar överväga om jag kanske ska köra någon annan. Blackbeard är i och för sig inte världens värsta val. Så jag tror vi fan om vi kör Blackbeard. Det verkar vara en hel del närstrider också så. Tanken är att vi ska hindra närstriderna från att inträffa. Hittills är det ju inte så att vi har haft sådär jättemycket problem när det kommer till att behöva slå ut gadgets. Så. Ah, fan, jag glömde bort att man inte kommer igenom den där så lätt. Vi kör runt. Formites drönare är nedkämpad. 10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Så där bara en liten Mark 17 och en Tango down. Loading mag. Last we get. Jag hänger på Twitch alltså. Twitch spelar aggressivt, det tycker jag om. Vi tar en bara en kortare titt här bakom. Så att det inte är något där. Okej. Ah, fan. Why? Why this guy is on the fucking kitchen? Two guy, pulse and smoke, Blackbeard. Roger. Oh, they're on the upstairs. Okay, clear, man. You have located a bomb. The diffuser is no longer in your possession. Här kan bli knepigt. Fan också. Jag har tappat bort mig. Där hade vi några trappor. Tyckte mig se någonting. Ah, fan också. En minut. Ah, fan också. Det var inte bra alls. Jag visste inte åt vilket håll jag skulle gå. Alltså jag kan fortfarande inte vilja speciellt bra. Nice try. Alltså, jag kan inte säga någonting annat än att vi förlorar på grund av dålig kommunikation och våra egna misstag. They're winning with their... Så, då väljer jag mute för att vara sådär.
secure the bomb. Jag tänker inte svara på det där. Jag tror inte ens han... Det obegåvade svinet vet vilken dag det är idag. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Så lite jammers. Har aldrig skadat någon. Down to 10 seconds. Jag kan sätta den här också. Bomb located by op 4. Activating jammer. Sådär. I need heal. I need heal. Can you come here, Zach? I'm safe. I'm not safe. Fucking asshole. Hi. A bomb has been located by Op 4. Friendly last operator standing. Jag kommer inte härifrån. He's planting on A. Ah, on A, man. Wish me luck. On A. Ah, fan också. Mission failed. All friendlies were eliminated. Kan inte klaga om det där sista försvaret i alla fall. Gick bra. Och GB ED får en report toxic behavior. Man beter sig helt enkelt inte på det där viset. Vi kör helt enkelt find another match. Och hoppar vidare. Nej, jag tänker inte vara med i en match som redan är i progress. Tack så mycket. Jag har faktiskt börjat med det i casual och i den här playlisten. Om jag hamnar i en match already in progress. Där man har passerat banfasen. Då tackar jag nej till att vara med. Då går jag bara ur matchen med en gång. Och jag tycker att det är en nödvändig åtgärd, för att jag vill inte under några omständigheter vara med i en match som redan är i progress. Om du menar bakgrundsfilmen så har jag för mig att det är uppe på mejeriet. Det är väl mejeriet som ligger i Järlåsa. Så, vi bannar väl Blitz då. Det är fint med lite traditioner. Och så kan vi banna Mira på defensiven. Okej, så vi förlorade en spelare var här på votingen, så vi har just nu bannat Mira. Klippet är i alla händelser från ett Rainbow Six-spel som Ubisoft Nordic satt ihop innan spelets release 2015. Jag har någonstans runt 15 minuter film från just det Airsoft-spelet någonstans. Så, Blackbeard, Bits,
Mira och Kavera är det som vi bannar den här gången. Och vi är på anfall. Trevligt. Och vi börjar med Thatcher och hans HK33 och... Okej, okay, så nu stack en av de orangea och så en av de blå hoppar in. Jag misstänker att det finns fler som går efter min lilla princip om att de inte går med i ett spel already in progress. Det var irriterande. Synnerligen irriterande faktiskt. Tar vi en titt på vart det kan finnas några bomber någonstans då. Ja, ah, bomberna verkar finnas där. De... Nej, inte här. Okej, så vi har Lion eftersom ingen bannade Lion. Lite roligt sådär. Okej, okay, så antingen så har vi droppat... vad pågår egentligen? Jag önskar att någon bara kunde plocka upp diffusen också. Jag tror att någon är där nere i det rummet. Ja, det var Ash. Ash och Mr. Fuse verkar göra ett bra jobb. Frågan är, vi kan hoppa ner. Det är bara det att jag tror inte någon av oss faktiskt har diffuser. Förutom att jag har Fuse just nu. I got it. On my way back, just cover the window. Okay. Planning now. You located a bomb. The user is online and active. One steps. Nicely done. Four eliminated. Friendly mission successful. Alltså det var ändå rätt snyggt spelat av Legion där, att verkligen bara gå på och försöka ta terräng där. Det var faktiskt bra spelat. Så vi laddar om och hoppas på att vi kan göra någonting liknande. Men den här gången plockar jag faktiskt upp diffusen redan från början. Give me the diffuse, yeah. Nej, det tänker jag inte göra. Inte med tanke på att det första de gjorde var att droppa den. Så jag litar inte riktigt på någon annan på mitt lag att ha diffusen. Framförallt inte om man inte ens kan uttrycka det hela utan att låta som en dålig parodi på franska.
drone to locate a bomb. Då hoppar vi in. Okej, okay, så nu verkar de vara på det stället i alla fall. Det verkar som att de är sådär halvglada på att spawnpika, så det kan vara värt att hålla i åtanke. One by the stairs by the bar. Be alert for spawn peeking. 10 seconds to go. De anfaller från andra sidan faktiskt, vilket jag tror att kan vara en vettig idé. The diffuser is now secured. You've located med viss risk för att hålla utkik efter spawn peekers, så vi rör oss från skydd till skydd. Och vi är uppe. Man är noglunda trygg på taket nämligen. Alltså någon på deras lag är verkligen kung på att teamkilla. Fattar den liksom inte. Spräng kommer. En remote gas grenade nedkämpad. Bra där. Ja, nu har de barrikaderat där. Det är ju... Det är dumt! Varför barrikaderar de där för? Alltså herregud, det är så jävla dumt. Steel barricades on ping. Jag tänker hoppa ner. One injured. Going for the plant. The diffuser is online. Ah, fan också. In your... Nice, hold up. Top 4 neutralized. Mission successful. Så jag ligger tvåa tack vare mina plants, trots att jag inte har en enda kill. Det är rätt trevligt faktiskt. Alltså, anledningen till att man inte ska barrikadera badrummet där, det är därför att det är ett så litet område, så att du kommer vilja beskjuta folk från andra håll där. Kan man inte det, då hamnar man i en situation som jag ångöt, det vill säga att jag kunde sitta där helt jävla ostörd och täcka upp åt en vinkel. För jag behövde inte tänka på vad jag hade åt sidan. Och de kommer inte springa runt utan att jag vet det. Jag tror till och med att tak, motståndarna överhuvudtaget inte kan ta sig till taket, så de kan inte repellera. Så hela resultatet där blev ju att de gjorde jobbet åt mig. Kitchen. Man ska öppna upp där. Därför att om man öppnar upp, då kan man stå och skjuta de som hoppar ner från sidan. Men nu kunde de inte det. Så, hehehe. Då var det enkelt. Anledningen till att jag ändå plantade vid fönstret, det var därför att om jag dog där, vilket faktiskt var en realistisk post. Realistisk möjlighet. Insertion in 10 seconds. Last one is with you. Yep. Insertion in 5 seconds. Nu kommer backa antagligen springa och flanka köksfönstret, vilket jag är helt okej med. Proceed to bomb location and defuse it. Jag ska kolla ett gammalt... Ja, Lion hann före dit faktiskt. Fan, jag är död. Jag var lite för arrogant där faktiskt. Det är lite intressant här att ha tillbaka ingen killcam.
Men för man brukade i rank inte ha en killcam. Men sen så tog de tillbaka killcamen därför att det var så jäkla mycket anklagelser och fusk. Åh, det här var intressant. Jag spektatade inte någon där, utan jag helt enkelt bara hade en stillastående liten... Som en kamera. Frågan är om Hibana överhuvudtaget hade tänkt att... Friendly, last operator standing. All friendlies have been eliminated. Där blev vi fullständigt massakrerade. Det var säkert för att jag dog. Namnet Moff, God of Lamp, är ju för sig lite roligt. Ja, det var ju väldigt kortlivade Moff-memes där ett tag. Okej, okay, så då är det vi som... okej, okay, så nu stack tre ur fiende laget. Stack i princip hela motståndarlaget där. Vad i absolut hela helvete. Ja, vi kör väl mute. Vad i helvete. Jag är rätt säker på att hela fiendens lag precis byttes ut. Och jag har ingen aning om vad det var som hände. Så nu ska vi bara vänta på att i princip hela motståndarlaget laddar. Därför att de ersätter folk som precis stuckit. Med tanke på vad jag sa tidigare om att inte hoppa in i matcher already in progress, så är jag nu glad över att vissa andra som faktiskt vill jag göra det. Annars hade det blivit svårt för oss att... fortsätta på det här. Okej. Sätter en jammer där. Och så blev en av motståndarna removed from the match. Här. Vi måste försöka skjuta så många drönare vi kan eftersom vi kan få ett sånt där loot pack om vi gör det. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Så, då sätter vi ner dem där. En liten puls. Jag behöver röra på mig inte. Fan också. Jag såg ingenting där.
Op 4 has located a bomb. No one's here. You have entered the controlled area. Leave now. You have been spotted. Inte en dålig runout. Det där var bara, vad i helvete. Ingen av oss verkar ha sett den andra. He's on the roof. Är han på taket kan han inte riktigt skada oss. Friendly Victoria. Hostiles eliminated. Det är lite intressant med den här vändan. Det är att i princip alla som har sommarskinnet ser i princip ut som IQ i hennes träningskläder. Jag tror fan det blir Capcom den här vändan. Lite fällor, lite spräng, lite trevligt. Allt väl än så länge. Yes, då ska vi se till att... Jag ville bara hålla lite koll så att ingen faktiskt barrikaderade badrummet. Barrikaderade badrummet så är jag lite smått irriterad. Capcom trap där, tack så mycket. Idi-di-mönted, liten kub. Don't stand close. Jag kan inte prata Capcom ryska. Så, då kör vi igen där. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Don't get trapped. Stay clear of blast zone. Jag vet inte om de såg mig eller inte. Vi får se. Ser de? Möjligheten finns. De vet att jag är här. Vi retirerar. Ah, fan, de har redan gått in den här vägen. Det var en claymore. Äldre rörelse innan de... Oh, sorry. My bad. Tror att jag missade. Yes. Window. They're on the window. Jag borde varit försiktigare. Op 4, last op standing. Bara en av fienden kvar, vilket är trevligt för oss. Dessutom match point, så...
Tango on A. Friendly's victorious. Hostiles eliminated. Så, då får väl det räcka för dagen. Eller inte för dagen, men för just den här sekunden får det väl räcka. Kul att kasta en granat rakt på Vigil. Jag tror inte Vigil uppskattade den där granaten ett dugg, om jag ska vara helt ärlig. Och vi fick ett Alpha Pack. Jag tror faktiskt att vi öppnar det innan vi avslutar för dagen. Ingenting speciellt, bara en Rainbow Cupcake, vilket i och för sig är amazing nog för att jag ska tycka om det. Och så får det faktiskt räcka för den här stunden, så hörs vi lite senare.